Med oss nu i studion så har vi Mike Winnerstig som är chef för den säkerhetspolitiska enheten på Försvarets forskningsinstitut. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur går dina tankar om den senaste utvecklingen i NATO-frågan? Ja, det här är ju en väldigt komplex process. Sverige och Finland håller nu på att alliera sig med 30 andra länder. Varav 28 redan har godkänt vår förfrågan och det är två kvar. Ungern som sannolikt kommer att godkänna vår ansökan i februari. Men sen är det Turkiet då som nu har lagt ett stoppkort på det här. Tillfälligt tror jag. Det handlar om att den inrikespolitiska opinionen i Turkiet inför valet används av Erdogan. Och likaså använder han då den svenska ansökan som ett slagträ som vi gör där i inslaget. Mot då de aktörer i Sverige som vill provocera Turkiet. Det blir alltså en dubbelsidig grej. Man kan både slå från turkisk sida mot den svenska regeringen och så att säga, samtidigt stödja den turkiska opinion som är mer eller mindre islamistisk. Mm. Regeringen höll ju presskonferens i ämnet igår. Då sa statsministern att det finns krafter i landet som vill försämra för Sveriges möjlighet att gå med i NATO. Hur ser du på vad han säger där? Vad är det som åsyftas? Är det bara då NATO-motståndare eller kan det finnas externa provokatörer som vill sabotera? Det vet vi inte i dagsläget och det återstår väl att se. Det är alldeles uppenbart att den aktör som vinner mest på den här situationen just nu är Ryssland. Vare sig Turkiet eller grupper i Sverige som är emot Turkiet och Erdogans regim. Mm. Men om det finns en koppling där är ju ännu oklart. Vad det handlar om är också att det är inte olagligt att bränna koraner i Sverige. Alla kan bränna koraner eller biblar för en del. Vi har ju avskaffat vår hädelselagstiftning sedan decennier tillbaka. Så att den här typen av provokationer kan ju uppstå lite när som helst. Så det går inte att hänga upp den svenska medlemsansökan på just att mota den här typen av provokationer. Det är en del av den svenska yttrandefriheten som den ser ut just nu. Och sen är det ju så att det svenska NATO-medlemskapet är väsentligt mycket viktigare än enskilda koranbränningar. Det vet Erdogan också. Det innebär ju tillsammans med Finland då en dramatisk förändring av den säkerhetspolitiska lägesbilden i norra Europa. Och det är en mycket större sak än de här enskilda provokationerna. Mm. Men vad skulle det betyda för svensk säkerhet om det blev så att Finland går med utan oss? Det blir problem för alla, vågar jag påstå, utom för Ryssland. Då. Finland kommer visserligen att gå med, vilket är bra för Finland eftersom Finland har en lång gräns mot Ryssland. Men då har man inte Sverige i ryggen och då har man bara en kort landgräns mot Norge och i övrigt ingen gräns mot NATO alls. Visserligen Estland tvärs över viken, men Estland och Baltikum har finnarna hittills varit väldigt försiktiga med att vilja försvara på egen hand. Så att inte ha med Sverige är ett stort problem även för Finland. Och det är därför som nu utrikesminister Haavisto i Finland backade ganska tydligt på den första kommentaren han gjorde som antydde att Finland skulle kunna göra det här. Men jag tror inte att man vill det. Mm. Uppriktigt inte att man vill det. Och för USAs del lika så. Ska Sverige och Finland integreras i NATO militärstrategiskt så måste vi vara med tillsammans. Det blir jättebesvärligt annars därför att då har vi ett stort hål ur NATOs synvinkel i Skandinavien. Och det kommer att göra stora ansträngningar under våren, vågar påstå, att se till att det här funkar. Hur ser du på USAs roll i detta? Det är många som i Sverige som lite grann har hängt upp hoppet på att ja, men USA kommer ju utöva påtryckningar på Turkiet och se till att man går med på att släppa in både Sverige och Finland. Vilken roll kommer USA att spela i hela den här processen? Det är ju också en väldigt komplicerad fråga det här för USA. Därför att skulle presidenten få som han ville så skulle man nog sätta ännu större tryck på Turkiet samtidigt som han vill ge Turkiet eftergifter i termer av att sälja F-16 stridsflygplan till Turkiet. Men problemet här är att senaten då, särskilt ordföranden i senatens utrikesutskott, har sagt väldigt tydligt att här blir det inga liksom, försäljningar till Turkiet så länge inte Turkiet skärper sig, om man ska använda lite förenklat ordval. Och så presidenten kan inte bestämma det här själv. Det är kongressen som finansierar den här typen av köp. Och då måste så att säga kongressen vara med. Det är de inte dagsläget. Så att även i USA finns det ett visst hemarbete, vissa läxor att göra innan det här kan funka. Och när man säger då tills Turkiet skärper sig, då syftar man inte på NATO-frågan utan det är en rad andra. Ja, precis. Det har att göra med Syrien, det har att göra med relationen till kurderna, även relationen till Ryssland för en del. Man köpte ju då ett ryskt luftvärnssystem som gjorde att USA slängde ut Turkiet ur F-35, ett annat stridsflygplan då, F-35-programmet. Och det är ju något som turkarna nu försöker lösa genom att köpa äldre plan av USA istället. Men det är den här frågan då som
utrikesministern i Turkiet sa häromdagen bara att det här har absolut ingenting att göra med svenskt och finskt NATO-medlemskap, bråket kring det här planet. Men det är ofta ett väldigt tydligt tecken på att det faktiskt har det. Så att jag tror att vi kommer att se en förhandlingslösning där så småningom. Finns det någon gräns för USAs, NATOs tålamod med Turkiet? Hur länge kommer man låta Turkiet trilskas i den här frågan? Skulle Turkiet kunna bli uteslutet i ett... långt, nej, så NATO som organisation är ju renodlat mellanstatligt. Det vill säga alla länder har vetorätt mot i stort sett alla frågor i alliansen. Och det innebär att om frågan om Turkiets uteslutning skulle komma upp på bordet så skulle Turkiet kunna lägga in veto. Så det går inte. Man kan inte bli utesluten ur NATO. Det finns regler för hur man går ur däremot. Så att det har gjort sedan alliansen bildades. Men det har inte, där är inte Turkiet. Man vill ju fortfarande vara med i NATO och dra nytta av det. Samtidigt som man då spelar en massa andra spel gentemot Ryssland, gentemot Syrien, gentemot kurderna och så vidare. Så det är en väldigt, väldigt komplex bild som vi ser där nu. Tack så mycket, Mike Winnerstig, för att du pratade om detta.